Tivemos certo chips. Deram fisk. Um shog. Jag gör en konstig uppställning. Lukas. Ja. I partiet så kan man sätta på sig så här tillåtning sändning av din röst. Alltså någon sänder streamar eller ja, du vet, spelar in så får hörs din röst. Har du gjort så? Ja. Så ja, bra. Ja, då får du underhålla dem medan jag går och äter min frukost, okej? Okay? Ja, men jag kommer vara tyst då. Ja, det är okej. Okay. Ni får stå ut, han hjälper mig, han är jättesnäll. Oh, nice vapen. Ja, jag går och äter, kommer strax, hej. Jag laggar. Så, I am back. Åh, helst vill jag lagga. Det laggar riktigt hårt, jag kan inte träffa weak points. Jag vet. Jag äter en gurka. Nice. Ja, jag vet. Kan de sluta döda varandra? Det är bara vi som får döda. Ja. Träffa weak point. Det är alltså så här, när jag rör mig så hackar man liksom. Jaha. Liksom hackar precis som att bilder rör sig. Alltså det är precis som att bilder rör sig väldigt snabbt. Ta en shadowstorm så åker du till ett drop och tar vapen. Du blir sniper. Hoppas vi. Tar man fall damage? Ja, det gör man. Ja, det gör man. Minigun! Se ifall det funkar. Vänta, här killas. En gubbe! Ah, du behöver döda folk med pistol. Jävla gubbjärna, ja. De snodde din kill. Jag vet, men det laggar oss mycket, annars har jag dött honom. Jävlar.
Det är han. Nu börjar det lagga. Nej, men vad fan jävla... Allahbar. Ska vi göra en skrivning, jag vet inte. Knappt. Shotgun. Elimination behöver du också. Glöm inte bort det. Nice! En kill till. Jag hade laggat oss mycket mig. Oh jäklar. Why? Om man tar killen. Förlåt om du låter när jag äter, men... Nej, du headshotade honom. Åh, oh, du dödade honom. Nej, det gjorde jag aldrig. Du gjorde precis två uppdrag. Jag vet, det var deal damage. Uh-huh. Men jag behövde fortfarande döda en. Okej. Okay. Åh, oh, det här dumma laget kunde släppa. Jag tror att det är ditt internet, för ingen använder mitt internet. Jag har ensamt internet. Så att ingen annan kan använda det. Jag har sedan egen router och allting. Snyggt. Du har väl, vad heter det? Aim assist på. Ja. Oh. Bra. Det var bättre. Är bättre nu. Gör honom låg nu för helvete. Åh! Oh! Det var headshot, eller hur? Ja. Oh. Shotgun! Bakom dig. Ah, jävla bög. Jag håller på att lägga sig. När jag vet att tittar och tar, när jag liksom svänger med kameran. Ja. Och då liksom är det liksom så det hackar när det svänger liksom, så liksom rör sig väldigt hackigt. Okej. Okay. Du fattar varför jag använder den där glidern. Man hör den inte. Bra, utmanar ödet. Kan du landa på mig nu och headshotta mig, snälla? Ahe. Jäklar, nu laggar det. Jag tror riktigt att jag skulle kunna pricka honom idag. Du såg honom att han gick när du, när han behärskade, ja. Inte ens när han var död. Så, nu har jag tagit klart min gurka. Glöm inte shotgun. You get that. Och det är nog. Nej, jävla bug. Som bara stod där och bara vänta. Och då behöver vi till och med shotgun ammo. Ta en mig. Det är nu så jävel. Precis.
Ge Vad tror mig! du det är? Han sa som en gay. Och du behöver shotgunna. Må. Nu blir det lite bättre faktiskt. Ja, oh, nice. Skönt för dig. Steel killer, man vet ju om. Eller steel killer! Nej, och han sköt dig av alla. Träffa något skott då. Vad fan är det trash jävel? Ta inte våra kills. Vill du fightas? Men va fan? Hela bögar. Åh nej, vi vinner strax och du måste få en eller var det två shotgun eliminations? En shotgun. Åh oh, vad fan. Det här borde du klara, det här borde gå jättebra. En shotgun, ja. Så får du... Ja, du får typ två tires kanske. Ja, oh, kanske. Jag tror det. Fan, vilka jävla äckliga jävlar. Men pricka då! Hoppas han dog. Ja, oh, det gjorde han. Han dog inte. Han dog. Han tog inte ut sin fallskärm. Han är död. Hör om dig. Ja, precis. Det är samma! Som bara följer efter dig. Och vem ska följa efter dig då? Det är 27 ping, men liksom det är så jäkla hackigt för mig. Ser du det också, eller rör jag mig som vanligt för dig? Jag ser lite grann. Inte mycket. Och tänkte det är typ 100 gånger värre. Okej. Okay. Så här är det verkligen inte för mig när jag spelar. Det är typ 1000 gånger bättre. Faktiskt. Ser du för mig också vanligt? Där är den där jävla tjejjäveln som alltid dödar i. Ta den där. Döda den där. Du klarar dig lille pyk. Jävla gay, gå härifrån. Eller inte gå härifrån. Kom och bli dödad. Om vi säger så då. Are there some people here? This is your not is your friend. 30 HP! Åh, ja, äntligen! Tackar! Åh, oh, ett lag behöver en kill. Är det du som får den killen? Spring! Åh, oh, nej, det var han framför dig. Nej, vad fan jävla bög! Han var hyggd ner dig!